din lilla jävla hora. T-slå. Jag är djungel. Men alltså ditt lilla... Va? What the fuck var det där? Jag bara slängde till ansiktet nu. Min måste vara något, eller? Och ta vänt nu då. Oh! What? Det där var fan trigger alltså. Jag siktar typ inte ens på han. Jag tror inte. Clutch or kick. Ja, jag försöker ändå. På den. Va? Va? Riktig jävla karma.